Yeah. Du måste slå 15 för att komma med på high score. 15! Oh, yeah! Oh, shit! Okej! Dagens match! I det här hörnet! Svartklädd! Röda handskar! Helt okej trummis! Andy from Overworld! Ja! Hej! Hej! Och sen har vi en igår. Kör! Ja! Hur är det? Kom igen! Kolla! Kolla din luspalt! Fan är det vad det betyder? Det är ju känns att jag vinner det här. Vet jag då? Kom igen, kom igen! Kom igen, stop trying to hit me. Kom igen! Kom igen! Kom igen!